Mitt namn är Jessica Sillanpää och jag jobbar på Stua som destinationsutvecklare. Projektet heter Kultur och turism för ökad attraktionskraft. Och det handlar egentligen om att skapa större förutsättningar och ökad lönsamhet. Vi är ju mitt i den här pandemin nu som har pågått ett tag, och det är för att kunna stötta och hjälpa företagen. Inte bara nu utan även på lång sikt. Det här gör vi också för att få fram en samverkansmodell för att kunna underlätta för företagen och kunna hantera och prata med det offentliga. Men också det offentliga för att kunna få kontakt med näringslivet på ett förenklat sätt. Och det gör vi då med den här samverkansmodellen som då skapas tillsammans. Just nu så har vi haft två pilotprojekt, och i den ena så har vi haft konstnärer och kreatörer, och i den andra så har det varit både slott och museum. Och därifrån så har de nu gått i två piloter, men också nu ska vi kunna föra samman för att kunna få olika samarbeten kanske däremellan också och inspireras av varandra. Jag jobbar som verksamhetsansvarig för vår publika verksamhet på Nynäs. Och det innebär alla de aktiviteter och göromål som vi har under vår säsong. Nynäs slott är ju en ganska etablerad verksamhet. Det har ju funnits sedan 1984. När jag började för 4 år sedan så hade vi runt 45-50 000 besökare. Innan pandemin så har vi tangerat 80 000. Och den här ökningen gör ju att vi behöver ju leverera ut till våra besökare, men vi har ju inte större resurser och större ramverk. Varför då för min del blir jätteviktigt att bli del av ett sammanhang där man kan samverka tillsammans med andra aktörer inom liknande besöksmål. Så fort man anordnar någonting där man vill ta tillvara på kunskap och kompetens men sammanföra det med andra, så tycker jag det är väldigt viktigt att hoppa på de processerna, just för att få draghjälp och få stöd framförallt. Och det är det som jag tycker är så värdefullt, när en extern part kan vara den som kliver in och hjälper till med nätverkandet, i och med att i min tid, ja, det finns inte utrymme för det. Min förhoppning med de här olika workshopsen, det är ju att vi kan bibehålla och upprätta ett nätverk med de här personerna som deltog. Men framförallt är det nyttigt när man sitter i sin egen lilla låda och filosoferar, att få ta intryck av andra och vidga perspektivet lite grann. För att man kan bli lite tunnelseende, och ibland kan det här bli lite övermäktigt, att man känner att en verksamhet går lite på tunggång och man är ensam och man har inte muskelkraften kanske att göra så mycket som man önskar. Då är det ganska skönt att man kan få höra att man inte är ensam. Jag tror att med pandemin så har det blivit än viktigare att vi når varandra som aktörer. Och det är än viktigare att man försöker koordinera och samordna den destinationsutveckling, alltså helhetsgreppet destinationsutveckling, i ett större perspektiv än vad vi har gjort tidigare. Det finns en livsnerv inom kultursektorn och besöksnäringen som behövde väckas till liv. Man behövde ge hopp och en förhoppning om framtiden, att det här inte är bestående utan vi kommer komma tillbaka, vi kommer klara det här. Så jag tror att det var krasst oerhört viktigt att dra igång någonting dylikt, särskilt nu. Nynäs har den fina kombinationen av att vi har sjö, vi har hav, vi har skog, vi har berg, vi har åkerlandskap, vi har kulturbyggnader och vi har 1000-årig historia. Man omfamnas av en kultur- och naturhistoria. Men kultur befrämjar, kultur helar, kultur förenar. Så att det är en av de absolut viktigaste byggstenarna i vårt samhälle. Att det sen genererar i sin tur x antal gästnätter eller x antal restaurangbesök, det är en dominoeffekt som kommer utav upplevelsen. Men det primära är inte det, det kommersiella i det hela. Det primära är upplevelsen. Och det är där vi är på väg ditåt med gigantsprång. Vi nöjer oss inte längre med att besöka en stad för shopping eller bara för att äta. Vi vill göra någonting mer. Det ska vara sinnligt. Och jag tycker det är påtagligt att det är så. Och ju förr vi inser det och ju förr samhället inser
värdet av kultur och att man behöver prioritera det, så kommer det i sin tur generera ett lyft för näringslivet också. Det är det som är det fina i kråksången. Det blir ju inte sämre för näringslivet för att kulturvärdena höjs, snarare tvärtom. Men det är den ekvationen som vi måste få framförallt våra politiker att förstå. Att det ena utesluter inte det andra, utan stärker ju varandra. Men man får vända på kakan. Det är inte antalet gästnätter som är intressant, utan det är vad man gör för att boka en gästnatt som är intressant. Som när vi byggde den här utställningen i fönstret, så bara, hur ska man göra, hur kan man jobba? Gör hur jag vill. Det är jättehäftigt. Som ett eget lille minigalleri. Liksom. Utgå ifrån det som jag gillar, det som jag tycker är viktigt. Alltså förmedla snarare en upplevelse och en känsla och en värdering snarare än en pryl. Liksom. Jag har blivit stärkt i det som jag utgår ifrån. Det som varför jag överhuvudtaget vill skapa. Att kalla sig konstnär. Liksom. Det är inte så självklart. Men det, om inte jag tror det, hur ska någon annan tro på det? Liksom? Och här, boosta sig själv i det med alla de här, med den kursen har varit jättebra. Och det är så här, passionsdrivna företagare. Det känns så himla, det är ett bra uttryck. Jag var lite skeptisk först, för jag tänkte att oj, vad ska det här leda? Men det blev ju skitbra. Det blev jättebra. Mig gav det mer än vad jag kunde förvänta mig eller tänka mig att det skulle vara. Mina original trycks upp i tyger, tapeter, brickor, skärbrädor, prints. Det har varit helt fantastiskt att få under de här 6 träffarna där alla konstnärer verkligen har bjudit på sig själva och lyft både det som har varit lyckosamt och där man tycker ibland att man stöter på problem och helt stannar av och inte alls vet hur man ska gå vidare. Så jag har lärt mig väldigt mycket om man blir väldigt ödmjuk och känner att det är fint att få ta del av ett sånt här sammanhang där man dels tänker på hur man ska driva sitt företag vidare, men också av de här fina mötena som leder till ett vidare nätverk. För när man jobbar som egen företagare och står här i ateljén så bollar man alla sina tankar ofta med sig själv. Och att dels få berätta dem för andra och få återkoppling och respons på mina tankar och hur jag kan tänka på ett annat sätt kanske, eller vidareutveckla. Det är ju otroligt nyttigt och lärorikt. Ja, i det här projektet så tror jag att jag främst har tagit med mig att behålla sitt driv. Att verkligen vara tydlig och visa vilken konstnär jag är och vad jag har i mitt konstnärskap. Nina heter jag och jag är väl den som står för verksamhetstänket och ansvaret här på gården. Mm. Och jag heter Martin och vi driver alltså en gård som heter Idéfarmen, som en eventgård. Vi slår ihop näringsliv med kulturliv. Ja, och skapar upplevelser som gör att man minns vad man har på med. Vi vrider och vänder på tillvaron så ser man saker på ett annat sätt. Vi jobbar ju med kreativa processer och liksom skapande och sånt. Och då finns det ju liksom outtalade värden där i. Och det tycker jag det här projektet har ju liksom hjälpt oss att frigöra de tankarna på ett bra sätt. Att nej, men vårt engagemang och vår passion, och att det har ett värde och det skapar ett värde som man faktiskt kan sätta ett pris på. Det vi har försökt fokusera på är väl snarare så här, vad är kärnan i helheten här? Och då tänker vi liksom både eventverksamheten, Artist in Residence, skulpturparken. Liksom, för att det, också, det blir ju någonting att alla delar ger varandra någonting. De som har varit med tror jag definitivt kommer ha en bättre eller starkare självkänsla i sin säljprocess. Mm. Av just det här, sätta ett värde på sin passion och
sin kreativitet. Ja, det här är ju stora ladan som vi håller på och röstar upp. Och vinterborna framförallt, så att vi kan ha året runt verksamhet. Och här ska man kunna ha allt möjligt från stora företagsevent till föreställningar, middagar och annat. Jag heter Caroline, jobbar som marknadskommunikatör på Nyköpingshus konferens, festvåning, restaurang och catering i Nyköping. Före pandemin så jobbade vi mest med slutna sällskap eller slutna förbokade grupper inom konferens, festvåning och bröllop och förbokade middagar och luncher. Och så. Men under pandemin så var vi tvungna att tänka om helt. Så att nu har vi tagit fram ett koncept för allmänheten där vi öppnar upp slottet. Då jobbar vi mycket med musik och kulturevenemang av olika slag. Alltså det här är ju någonting som vi hade behövt göra även fast vi inte gick den här utbildningen. Men om man säger att det här gjorde att vi kom till skott. Och sen just att vi har förstått att det är delaktighet hos personalen också som är viktig. Att vi behöver få in alla typer av idéer och tankar som går egentligen för att vi ska jobba framåt på ett bra sätt. Det här projektet finansieras av Europeiska regionala utvecklingsfonden och drivs tillsammans med oss på STUA och det offentliga näringslivet. Vi vill inte bara bidra med någonting just nu för aktörerna, utan i det här projektet så vill vi kunna bidra med någonting på lång sikt i utvecklingen tillsammans för att kunna göra förändring.